Det er bra initiativ. Hva er det, Ivar? Daniel, hadde du noe pumpe? Jeg vet ikke. Nå skal vi ha litt mer luft til rekken her. Jeg tror jeg ikke har sjukt. Du er brukt. Jeg må se hva bina vi har. Oh,
Paolo. Långt under varandra. Fyra på topp här. Har vi kontring? Vi har sedan sett det. Det är logisk. Vi kommer på vägen sen. Det är bara stå. Det vet vi inte. Du kommer inte. Du har ont i knä. Jag har ont. Yeah.
Du dokumenterer at teknikken ikke holder seg selv. Søn Daniel! Kanskje jeg har funnet yrket mitt nå, her er det teket på. Stødig her. Hjelp han! Nei. Gå!
här bakom. Daniel! Den tog du. Du tog inte den andra. Sparkar ni bollen? Leif, jag har det på fel, men du ska sätta mig. Det var ute. Optimistisk. Jag är. Kom i alla fall. Vem är kroppen? Droppa, tjo! Daniel!
Skit! Skit för fan! Thank you.
Björn. Vad gör du här? Inte stopp upp! Oj, får avsluta! Nej! Nej, ja!